2015 antog världens stats- och regeringschefer Agenda 2030 med 17 globala mål för hållbar utveckling. Mål nummer 3 handlar om hälsa och välbefinnande för alla i alla åldrar. Och ett av delmålen är att stärka insatserna för att förebygga och behandla drogmissbruk. För att nå det här målet stödjer Länsstyrelsen flera organisationer och initiativ som arbetar med att förebygga missbruk i olika former. När vi lyckas med att förebygga arbetet mot alkohol och droger hjälper vi också till att nå fler av de andra globala målen. Idag är det nämligen fler män än kvinnor som dör i narkotikamissbruk. Ungefär 3 av 4 dödsfall är män. Det finns även tydliga socioekonomiska skillnader när det kommer till narkotikabruk. Andelen som använder cannabis är högre i grupper som bara har en grundskoleutbildning jämfört med de som har en högre utbildning. Det finns en tydlig koppling mellan kriminalitet och bruk av alkohol, narkotika och dopning. Kan vi begränsa tillgängligheten och efterfrågan genom förebyggande insatser blir det alltså ett brottsförebyggande arbete som inte minst gynnar barn och unga. För 4-5% av alla barn under 18 år i Sverige bor med en förälder som har ett missbruks- och beroendeproblem. Användandet av narkotika har ökat något i Sverige även om vi globalt sett har ett lågt bruk. Vad som har förändrats desto mer är ungas inställning till narkotika. Den har blivit mer tillåtande och framförallt cannabis upplevs idag som mindre skadligt än förr. Idag har ungefär 3% av Sveriges befolkning använt cannabis det senaste året. Och det har också blivit vanligare att drogmarknaden består av narkotikaklassade läkemedel som används utan recept. Länsstyrelsen har ett särskilt ansvar för det förebyggande arbetet i länet mot alkohol, narkotika, dopning, tobak och spel. Därför kan vi bland annat stödja kommuner i deras förebyggande arbete, förmedla ny forskning och kunskap, ordna och stödja utbildnings- och kompetensutvecklingsinsatser, stärka samarbetet mellan offentliga, privata aktörer och idéburna organisationer och lyfta lokala och regionala behov till nationell nivå. Sverige har ett nationellt mål om ett samhälle fritt från narkotika och dopning med minskade medicinska och sociala skador orsakade av alkohol och ett minskat tobaksbruk. För att nå det här målet behöver vi alla arbeta tillsammans och vi behöver arbeta på flera nivåer samtidigt. Vi behöver arbeta med risk- och skyddsfaktorer på såväl individ-, grupp- och samhällsnivå och även på lokal, regional som nationell nivå. När vi gör det här, då kan vi göra skillnad. Varmt välkomna till denna webbsända narkotikakonferens som kommer handla om förebyggande metoder och tidiga insatser mot narkotikabruk. Vi som arrangerat den här dagen, det är länsstyrelserna i Kalmar, Kronoberg, Blekinge, Halland och Jönköping tillsammans med Polisregion Syd och CAN, Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning. Förra året så arrangerade samma länsstyrelser ihop med Polisregion Syd en narkotikakonferens som handlade om lägesbilder. Och de filmade föreläsningarna finns fortfarande att ta del av under Livsstil Kronobergs hemsida för er som är intresserade av att gå in och se dessa i efterhand. Vi är väldigt glada att kunna erbjuda den här konferensen via webben. Det är jättemånga som har anmält sig runt om i Sverige och som just nu sitter och lyssnar. Föreläsningarna är förinspelade för att vi ska kunna ge bästa möjliga tekniska upplevelse. Och ni som har anmält er har kunnat skicka in era frågor till föreläsarna innan. Och de här frågorna kommer och presenteras i slutet av varje dragning. Vi kommer snart dra igång förmiddagspasset där vi kommer att få se lite hur narkotikautvecklingen ser ut i Sverige och även vad senaste forskningen visar. Vi kommer lägga in pauser under dagen när ni får chans att samla lite ny energi för att orka lyssna på alla intressanta dragningar. Och ett tips är också att ta vara på slutet av varje dragning under tiden som föreläsarna får sina frågor så att ni rör lite på er då också. Efter lunchpausen då följer ert valbara spår. Antingen narkotikaförebyggande insatser till barn och unga eller metoder och arbetssätt för tidig upptäckt av narkotikabruk. Och med detta så vill jag bara önska en trevlig lyssning och jag hoppas att ni får en intressant dag.
Vi kommer inleda med en hälsning från vår justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Ja, konferensdeltagare, först ett tack till den här möjligheten att inleda den här konferensen. Det är klart att det hade varit mycket roligare om vi alla hade varit på plats i en och samma lokal. Då skulle vi ju varit hundratal som hade getts möjlighet att lyssna inte bara på tal och föredragningar utan också kunna föra alla de här informella samtalen som man behöver göra i pauserna. Byta erfarenheter och knyta kontakter. Det som ju är en väsentlig del av en lyckad konferens. Nu blir det inte så, men det är ändå bra att ni genomför den här konferensen på det här sättet skulle jag vilja säga till arrangörerna. Det blir ju ett meningsutbyte det också, men vi får helt enkelt träffas någon annan gång och hitta tillfälle till det. Ämnet för den här konferensen är ju narkotika och hur vi bekämpar brott och förebygger missbruk på ett så effektivt sätt som möjligt. Och det är ett högaktuellt ämne på många sätt. Dels eftersom narkotikafrågan ju är i centrum när vi talar om gängkriminalitet. Det är ju narkotikahandel som är gängens huvudsakliga inkomstkälla. Det är det som de oftast ägnar sig åt. Men det är också ofta konflikter runt narkotikahandeln som ger upphov till de våldsdåd som vi har sett de senaste åren. Med skjutningar och med mord och med sprängningar. Så för oss är slutsatsen kristallklar. Om vi ska lyckas i kampen mot den organiserade kriminaliteten, då måste vi gå på narkotikan. Så narkotikan är högaktuell utifrån kopplingen till gängkriminaliteten. Men den är också högaktuell eftersom det på senare tid återigen från några håll tagits upp en diskussion om den svenska restriktiva narkotikapolitiken. Och nu höjs det återigen röster om att Sverige ska avkriminalisera, det vill säga tillåta eget bruk av narkotika. Ibland är de här kraven inte alltid så tydliga. En del vågar inte riktigt stå för det i debatten utan nöjer sig med att kräva utvärderingar och utredningar och sen inte vara så tydliga med vad man egentligen vill. Men sen har vi också de som vill gå ännu längre och säga att man inte bara vill avkriminalisera eget bruk och tillåta det utan också legalisera köp och försäljning och produktion utav narkotika. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi som står för en fortsatt restriktiv narkotikapolitik tar den här debatten och att vi inte kliver undan. Utan att vi också kräver att de som står för olika former av legalisering talar ur skägget. Vad är det egentligen ni vill? Och låt mig därför vara tydlig i min ståndpunkt. Jag vill inte se en avkriminalisering av eget bruk av narkotika. Och det av flera skäl. För det första så vore det en enorm gåva till de kriminella gängen. I ett slag så skulle deras marknad mångdubblas. Hela syftet med en avkriminalisering det är ju just att normalisera användningen av narkotika. Det ska vara så att säga som att ta ett glas öl, tycker de. Det här ser vi ju på i många länder. Medan Sverige ju är ett land som just genom den restriktiva politiken har lyckats hålla droganvändningen bland unga på en internationellt sett faktiskt mycket låg nivå. Men det var heller ingen självklarhet. Det har så att säga inte gått av sig själv att vi har lyckats med det. Ser vi tillbaka några decennier så ser vi att i början på 70-talet så var narkotikan på väg att normaliseras också i vårt land. Då uppgav 15% av ungdomarna i årskurs 9 att de hade använt narkotika. Men tack vare en mycket aktiv politik från 70-talet och framåt så sjönk den siffran snabbt. Idag ligger den på 9% för pojkarna och 6% för flickorna. Och på den nivån har det legat sedan de senaste 20 åren faktiskt. Samtidigt så har ju tillgången på narkotika ökat mycket kraftigt under de här decennierna. Det skedde ju framförallt på 90-talet efter det att transportvägarna till Europa från Mellersta Asien där man producerar narkotika, att de transportvägarna öppnades upp så att säga efter Sovjetunionens fall. Då fick vi också en kraftig ökning av tillgången på narkotika. Men, och det är detta som egentligen är remarkabelt om man tänker på det. Samtidigt som tillgången på narkotika har ökat så fortsätter de allra flesta svenska ungdomar att säga nej. Och det är ju egentligen en mycket stor framgång för folkhälsoarbetet och för det förebyggande arbetet. Så det är också en myt då som narkotikalegaliserarna gärna sprider. Det vill säga att försöka sprida bilden av att var och varannan tonåring så att säga använder narkotika. Det är ju inte sant. Men det är för att skapa ett grupptryck för att normalisera missbruket. Det ska vi inte gå på. Sanningen är ju att svenska ungdomar säger nej i mycket stor utsträckning. Och de gör det för att de förstår att det är farligt. Det förebyggande arbetet i så motto har alltså fungerat. Vad skulle då hända om vi avkriminaliserar eget bruk? Ja, ingenting påstår legaliseringsivrarna. Missbruket skulle inte öka, påstår de.
Men då tycker jag ändå att vi ska tillämpa lite sunt förnuft. Vad tror ni skulle hända om vi avkriminaliserar stöld? Kommer stölderna att öka eller minska då? Ja, det är ju en självklarhet för de allra flesta av oss att om vi avkriminaliserar eget bruk av cannabis, ja då kommer naturligtvis cannabisanvändningen också att öka. En kriminalisering av någonting handlar ju inte bara om risken för att upptäckas och straffas, utan det handlar faktiskt också om straffrättens normerande effekt. Det vill säga att människor faktiskt tenderar att följa samhällssignaler om vad som är okej och vad som inte är okej. Och om vi avkriminaliserar eget bruk, ja då säger vi i princip att narkotikaanvändning är okej. Och då har vi normaliserat droganvändning. Och det vill inte jag. Om någon inte tror på det, då räcker det väl egentligen att kasta en blick ut över resten av världen. Ju mer liberal synen på narkotika är, desto vanligare är det att ungdomar också använder. Räcker man att se sig om i Europa. I genomsnitt så har 18% av ungdomarna i åldern 15-24 år i Europa använt narkotika det senaste året. 18%. I Sverige så är den senaste siffran 7,7%. Så i jämförelse med Sverige så är det alltså nästan 3 gånger så vanligt att ungdomar i Europa som genomsnitt då använder narkotika. Och allra vanligast, ja då är det naturligtvis i de länder som har en liberal syn. Vill vi då ha den drogkulturen till Sverige? Nej. Så min slutsats i detta är solklar. Om vi skulle avkriminalisera eget bruk i Sverige som har gjort i andra länder, ja då får vi också räkna med en kraftigt ökad droganvändning bland ungdomar, just som man har i många andra länder. Och jag tror konferensdeltagare inte att det finns ett endaste dugg stöd hos svenska folket att överge den restriktiva narkotikapolitiken. Jag tror precis tvärtom. Jag tror att det är väldigt många tonårsföräldrar. Jag är själv pappa till 2 och snart 3 tonåringar som är genuint oroade över att deras barn ska fastna i ett drogträsk. De kommer aldrig att acceptera en omläggning av politiken och det har de rätt i. De här kraven på avkriminalisering har ju då förts fram från olika håll. Jag tror senast var det väl Kristdemokraterna, även om de tvingades backa sen. Men jag har också sett att det liberala ungdomsförbundet har varit ute i frågan. Men det är tyvärr inte ovanligt att det här också förs fram från vänsterhåll. Och det kan jag som socialdemokrat inte förstå. Jag kan inte förstå att det kan betraktas som progressivt att vilja leda en hel ungdomsgeneration in i ett narkotikaberoende. Då har man ju helt blivit lurad av både kommersiella och kriminella krafter. Herregud, vi håller ju på att fasa ut tobaksrökningen. Ska vi då fasa in cannabisrökning istället? Vad är det som är så modernt och progressivt med det? Enligt min uppfattning, ingenting. Men det argument som man använder för att vilja avkriminalisera, det är ju den höga narkotikarelaterade dödligheten. Och det argumentet, det tycker jag att man ska ta på allvar. Men då ska vi ju veta att då talar vi ju inte längre om cannabis i första hand. Cannabis kan ju visserligen ge psykos och det finns en koppling till schizofreni och en massa andra negativa hälsoeffekter. Men ska vi tala dödlighet, ja då handlar det framförallt om andra droger, om heroin, om amfetamin, om kokain, om fentanyl och så vidare. Men också här så vill ju narkotikaliberalerna blanda bort korten. För om de menar allvar med dödlighetsargumentet, då är det ju då inte cannabis som de i så fall skulle kräva avkriminaliseras, utan just de här tyngre drogerna, farliga drogerna i det avseendet. Men det vågar de väldigt sällan säga, att det egentligen i så fall handlar om heroin och amfetamin. Nu tycker jag inte att det är en bra idé heller att avkriminalisera heroin och amfetamin förstås, därför att också det kommer att leda till högre droganvändning. Men den höga dödligheten är ett problem, men det kan bara åtgärdas enligt min uppfattning genom bättre och mer tillgänglig missbruksvård. Och då ska ni ju veta att jag är inte dogmatisk när det gäller skadereducerande åtgärder heller, tvärtom. När jag var folkhälsominister en gång för 15 år sedan, då sa jag till att sprututbytesprogrammen legaliserades under vissa villkor för att minska till exempel spridning av HIV. Och jag tycker också att substitutionsbehandling med till exempel metadon, det kan vara bra för många. Men en avkriminalisering av heroin och amfetamin skulle i praktiken innebära att samhället då avstår från att ingripa mot ett livslångt beroende som drabbar inte bara missbrukaren utan också omgivningen. Till exempel barn som växer upp med missbrukande föräldrar. Sen kastas ju inte för missbrukare i fängelse på grund av missbruk, men en dom kan vara en väg in i vård och behandling, till exempel genom kontraktsvård, och det är förstås bra. Så återigen, vi kan minska den narkotikarelaterade dödligheten, men inte genom avkriminalisering utan genom just förbättrad missbruksvård. Så en avkriminalisering av narkotikaanvändning skulle vara en
som jag sa, en enorm gåva till de kriminella gängen. Deras marknad skulle växa kraftigt. Det skulle vara julafton för dem varenda dag. Och det förstår ju också de som vill lägga om narkotikapolitiken. Och därför är många beredda att i det avseendet då ta ytterligare ett steg. Det vill säga och att också öppna upp och legalisera köp och försäljning. För att då droganvändarna ska slippa och handla av gängen. Och det är ju på ett sätt logiskt kan man väl säga. Därför att har vi tillåtit eget bruk, då menar man att ja, då kan vi lika gärna tillåta försäljning och produktion. Och då skulle ju inte de här gängen tjäna pengar på det, menar de då. Men då ska vi ju stanna upp ett tag och fundera över var hamnar vi då? Cannabis på ICA, heroin på apoteket. Det där låter ju helt förfärligt, men det är ju trots allt den linjen som en del länder har slagit in på med förfärande resultat. Länder som legaliserar narkotikahandel blir mycket snabbt centrum för en hel kontinents narkotikahandel. Det räcker med att se på Holland i Europa eller Colorado i USA. Den här argumentationen måste vi kunna rakt upp och ner, konferensdeltagare, därför att den kommer hela den här debatten. Vi måste kunna ta den här debatten som nu förs om narkotika i dess grundvala igen. För min del så råder det ingen tvekan. Avkriminalisering och legalisering av narkotika vore förödande på så många sätt. Istället så ska vi fullfölja den svenska restriktiva linjen som i praktiken ju bedrivs, ett arbete som i praktiken bedrivs på tre fronter. Det första handlar om brottsbekämpning. Här handlar det om att ge de brottsbekämpande myndigheterna de resurser och de verktyg som de behöver för att rycka upp de kriminella strukturerna med rötterna. Vi bygger nu ut polisorganisationen kraftigt. Redan nu så finns det fler anställda i polisen än någonsin tidigare. Och den expansionen fortsätter när nya kullar av poliser nu varje halvår går ut från våra fem utbildningsorter som det är nu efter det att vi startade polisutbildning också i Malmö och Borås. Vi satsar på kameraövervakning på de brottsutsatta platserna för att bland annat störa ut öppen narkotikahandel och lagföra fler. Vi bygger ut möjligheterna till hemlig avlyssning och skärper straffen för de brott som gängen begår. Och vi tillskapar ett nationellt avhopparprogram så att den som vill lämna gängkriminaliteten också då kan göra det. Och vi effektiviserar arbetet mot smuggling genom ökade resurser och fler befogenheter till tullen, men också genom en översyn av till exempel postlagen för att effektivare kunna stoppa narkotikaförsändelser till Sverige. Så det är det första, det brottsbekämpande. Och sen är det andra, minst lika viktigt, nämligen det förebyggande arbetet. Här är det enormt viktigt att tidigt nå barn och ungdomar med information om drogernas skadeverkningar och få ännu fler att säga nej. Det här har alltså enligt min mening varit mycket framgångsrikt i Sverige, men vi kan inte slappna av, det behövs ännu mer. För varje år som går så kommer det nya generationer av 14, 15, 16, 17-åringar som riskerar att annars börja använda narkotika. Därför så måste detta vara ett kontinuerligt arbete som vi hela tiden bedriver med kraft. Här ska jag säga att utöver skolan så har vi också ökat det polisiära fokuset just när det gäller förebyggande. De senaste åren så har antalet poliser som arbetar förebyggande ökat och fler kommer det att bli. I grunden för allt brottsförebyggande arbete som vi utför, ja, där finns regeringens nationella brottsförebyggande program Tillsammans mot brott som vi ju antog för några år sedan och som då var det första nationella brottsförebyggande programmet på 20 år. Och det vet jag att ni nu utgår ifrån i länsstyrelsernas arbete med de här frågorna. Så brottsbekämpning är det första, det förebyggande är det andra och det tredje, det är missbruksvården. Och den måste hålla hög kvalitet och den måste vara tillgänglig för alla. Här tror jag att ännu mer insatser måste göras, både av kommunerna och av regionerna som ju är de institutioner och organisationer som bedriver den här vården. Där behövs förmodligen göras ännu mer för att alla som behöver det ska kunna få vård av hög kvalitet var man än bor i landet. Men då är det inte bara vården i sig vi talar om, utan vi vet ju att för att kunna ta sig ur ett missbruk, ja då krävs ofta mycket mer. Det krävs ett ordnat socialt liv, det krävs en bostad, det krävs en egen försörjning, det krävs så att säga någonting annat som man vill ta sig till och som man kan ta sig till efter kanske att man har blivit fri från missbruket i sig. Det innebär att eftervården är alltså minst lika viktig som vården i sig och också här så ser jag att det finns väldigt mycket som behöver utvecklas. Så än en gång, tack för möjligheten att inleda den här konferensen. Jag tror att ni alla förstår vilken viktig uppgift som ni har. Ska vi få bort gängkriminaliteten och skjutningarna? Ska vi förhindra att unga människor fastnar i ett destruktivt drogberoende och får sina liv förstörda? Ja, då måste våra insatser intensifieras. Det är vår gemensamma uppgift. Tack ska ni ha.
Vi vill säga stort tack till Morgan Johansson och alla inblandade på Justitiedepartementet som har varit behjälpliga med inspelningen. Jag heter Linda Wennerholm och jag finns på Länsstyrelsen i Halland som ANDT-samordnare. Och jag är en av personerna i arrangörsgruppen. Ni kommer att möta flera av oss under dagen. Då går vi vidare i programmet. Att följa utvecklingen och statistik över lång tid ger oss underlag och kunskap som är värdefullt. Att titta djupare på data och förstå vad det verkligen säger, det är en konst. Några som har ägnat sig åt detta väldigt länge i CAN. Så nu ska vi få träffa deras direktör, Charlotta Renman-Wigstad. Varmt välkommen! Hej, jag heter Charlotta Renman-Wigstad och jag är direktör på CAN. CAN står för Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning. Vi är ett nationellt kunskapscenter i frågor som rör alkohol, narkotika, dopning, tobak och spel. Och det vi gör det är att vi följer konsumtionsutvecklingen och vi förmedlar fakta och kunskap i de här frågorna. Idag ska jag presentera narkotikautvecklingen i Sverige. CAN har ju många rapporter som på ett eller annat sätt presenterar hur narkotikasituationen ser ut i Sverige. Det ni ser här, vi har dels drogutvecklingen i Sverige, en rapport som vi släpper varje år. Negativa konsekvenser av alkohol, narkotika och tobak. Vi har vår rapport Skolelevers drogvanor. Vi har en annan rapport som bland annat har tittat på socioekonomiska skillnader i utsatthet kopplat till alkohol, narkotika och tobak. En nyligen producerad fokusrapport som tar upp ungas riskuppfattning och bruk. Hur hänger det ihop? Och vi har vår rapport Narkotikaprisutvecklingen i Sverige. Så många rapporter som på ett eller annat sätt belyser utvecklingen kring narkotika. Och alla de här rapporterna går att ladda ner från vår hemsida www.cn.se. Så där om ni är intresserade så allt som jag säger idag kan ni läsa i de rapporterna. Och idag kommer det bara bli ett axplock av det som står i de här rapporterna. Den första, det som beskriver narkotikaprisutvecklingen, vad är CRD? Ja, CRD står ju för CNs rapporteringssystem om droger. Och det här är ett rapporteringssystem som har funnits väldigt länge. Det startade på, som det står här, på 1980-talet. Och det var då bestod det av en brevenkät som riktade sig till skolor, beroendevård, polis, socialtjänst och andra. Med frågor om hur ser drogsituationen ut i landet. Men nu har det blivit lite modernare så att sedan 2000 så mäter det här rapporteringssystemet i huvudsakligen narkotikapriser. Och den här rapporteringen är en webbenkät och den besvaras av poliser i samtliga polisområden i Sverige. Så att nu har det mer en kvantitativ ansats. Som sagt var det en webbenkät som görs 2 gånger per år. Och syftet är då att följa prisutvecklingen. Men när vi också mäter prisutvecklingen, när poliserna rapporterar in priser på olika narkotikasorter, så är det också ett sätt att mäta hur spridningen av de här narkotikasorterna ser ut över landet. Är det så att man i en del av landet inte rapporterar in ett pris på en narkotika, så kan det indikera att men då finns inte den narkotikasorten i det polisområdet. Så det är faktiskt att också kunna belysa tillgängligheten till olika narkotika. Och tittar vi här då på, som det står, realprisjusterad och indexerad, står det, gatuprisutveckling för hash, marijuana, amfetamin, kokain och brunt heroin mellan 1988 och 2019. De senaste 30 åren så har priset på amfetamin, kokain och heroin fallit kraftigt. Vi kan också se att, om vi tittar här, att priset på marijuana är mycket billigare än vad det var för några år sedan. Sedan har dock priset på marijuana stigit lite under den senare tiden. Men det är ändå mycket billigare än vad det var för 30 år sedan. Och det man ska komma ihåg här är ju också att THC-halten har blivit mycket högre i cannabis. Vilket gör att man får dock egentligen mer för pengarna eller vad man ska säga. Så sammantaget så kan vi se att priserna har sjunkit de senaste 30 åren på i princip alla narkotikasorter. Och det som framförallt rapporteras in är ju de här sorterna som står här. Hasch, marijuana, amfetamin och kokain. Brunt heroin är inte lika vanligt. Tittar vi då på skillnader över landet vad de här poliserna rapporterar så kan vi se att majoriteten av de här narkotikasorterna rapporteras mer i storstadsområden. Generellt sett kan man säga att det är en högre
omfattande narkotikaförekomst i Sydsverige. Vi kan också se att priserna tenderar att vara något högre i de norra delarna av landet. Och vi kan också se att priserna tenderar att vara till viss del lägre i storstadsområdena. Så det är vad vi kan se utifrån den rapporten. Vi har en annan stor undersökning som vi har hållit på med väldigt länge. Som vi har hållit på med sedan 1971. Och det är skolelevers drogvanor. Det är en enkätundersökning som genomförs varje år med elever i årskurs 9 och årskurs 2 på gymnasiet. Och det är cirka 5000, drygt 5000 elever i varje årskurs som svarar på den här enkäten. Den är riksrepresentativ och det är då ett urval av skolor i hela landet. Den är anonym, så eleverna svarar på den helt anonymt. Man gör den i klassrumsmiljö och skolorna kan välja om de vill göra den via webben eller via en pappersenkät. Och i den här undersökningen så ställer vi frågor om alkohol, tobak, narkotika, dopning och spel om pengar. Det vi tittar när det gäller narkotika bland unga i den här undersökningen, det är det så att vi tittar på förekomst, använder de unga narkotika. Finns det skillnader mellan pojkar och flickor vad det gäller narkotikaanvändning? Hur är tillgängligheten? Vi tittar också på riskuppfattningen, om man tycker att det är farligt att använda alkohol, narkotika, tobak. Och vi tittar också på sambandet mellan mående och användning av alkohol, narkotika och tobak. Så hur ser det då ut när det gäller andelen elever i årskurs 9 och gymnasiet års 2 som har använt narkotika någon gång? Och då är det så här att 2019 så svarade 9% av pojkarna och 6% av flickorna i årskurs 9 att de någon gång har använt narkotika. I gymnasiet så var det 19% av pojkarna och 13% av flickorna som svarade att de någon gång har använt narkotika. Och det här har legat ganska stabilt, brukar vi säga, på runt 10% under de senaste åren. Nu hoppar kurvorna visserligen lite upp och ner, men det har legat ganska stabilt runt 10% under de senaste åren. Den absoluta majoriteten av de eleverna som har rapporterat att de har använt narkotika någon gång rapporterar att de använder cannabis. Vi kommer att titta på en sån bild lite längre fram. Tittar vi på användning under de senaste 12 månaderna så var det ungefär 6% av niorna som svarade att de hade gjort det och 13% av gymnasieeleverna. Det är något fler pojkar både i grundskolan och gymnasiet som har använt narkotika de senaste 12 månaderna. Tittar vi på de senaste 30 dagarna och användning bland gymnasieelever så ser vi också här att det hoppar lite upp och ner. I årets undersökning så var det ungefär 2% i nian och 4% i gymnasiet och 2 som har rapporterat att de har använt narkotika de senaste 30 dagarna. Och det här är oförändrade siffror jämfört med 2018. Går vi över då på erfarenhet av olika narkotikasorter bland, och nu pratar vi om bland elever som har använt narkotika årskurs 9 och årskurs 2 på gymnasiet, så kan vi se här att den absolut övervägande majoriteten, nästan över 90% i alla fall i årskurs 2 på gymnasiet och årskurs 9, så är det cannabis. Det som man använt är framförallt hash eller marijuana. Och tittar vi på de andra narkotikasorterna som kokain, ecstasy, LSD och annat, så är det väldigt få elever som använt det. Så att cannabis är den absolut vanligaste narkotikasorten att ha använt bland gymnasieelever. Det här är en fråga som har diskuterats mycket. Det här med att använda så kallade receptbelagda sömnmedel eller lugnande medel som man då inte har fått på recept, som man har fått tag på något annat sätt. Och hur ser användningen ut av det? Och den här bilden visar ju då andelen elever i årskurs 9 och gymnasiet årskurs 2 som någon gång har använt det här utan recept. Det vi kan se där att bland flickorna årskurs 9 så är det 6% som svarar att man har gjort det här. Och bland pojkarna så är det 4%. Och bland gymnasiet flickor så är det 4% och pojkarna 5%. Det som vi kan se som är en signifikant skillnad från förra årets undersökning så är det då flickorna i årskurs 9 som har ökat. De har gått från knappt 4% till 6% som svarar att de någon gång har använt de här receptbelagda sömnmedel eller lugnande medel utan recept. Så här kan vi ju fundera på den gruppen, vad det kan bero på. Vi har en annan undersökning som vi kallar för ESPAD-undersökningen. Där man tittar på ungdomar, det är här i svenska ungdomar, men man tittar också på ungdomar i Europa.
Där har vi frågat om man uppfattar att det finns stor risk att använda cannabis regelbundet. Och då har vi tittat bland sådana som definierar sig som cannabisanvändare, ej cannabisanvändare och bland samtliga elever då. Dels så kan vi se att cannabisanvändarna har legat ganska stabilt de senaste åren på cirka 5%. Men det vi kan se där också är att uppfattningen att det finns en stor risk att använda cannabis regelbundet, den har minskat från ungefär att det var 92% som tyckte det runt 1995 och att det har gått ner till 58% år 2019. Det är bara ungefär 30% av dem som tycker att det är en stor risk att använda cannabis regelbundet jämfört med då samtliga och ej cannabisanvändare där det är ungefär 60%. Så här kan vi se att riskuppfattningen, att han upplever att det finns en stor risk att använda cannabis regelbundet, den riskuppfattningen har sjunkit, eller man ska säga minskat, från 95 till nu. Men det man då kan konstatera att användningen av cannabis har dock legat ganska stabilt under den här perioden. Om man ska summera det här när det gäller skolelever och ungdomar så kan man då säga att när det gäller att använda cannabis, eller att använda, framförallt det är ju framförallt cannabis som använt, de senaste 30 dagarna så är det dubbelt så vanligt bland pojkar jämfört med bland flickor. Skoleleverna rapporterar att det absolut vanligaste sättet att få tag på narkotika är från kompisar. Det näst vanligaste sättet att få tag på narkotika är till exempel från langare, från annan person, till exempel langare. Och att cannabis är det absolut vanligaste preparatet. Och att övriga preparat är sällsynta. Nu har vi pratat skolelever, men hur ser det då ut i resten av befolkningen? Som inte är skolelever. Och då finns det en undersökning som Folkhälsomyndigheten gör som heter Hälsa på lika villkor. Där man bland annat också frågar om cannabisanvändning. Och i den undersökningen så visar det sig att ungefär cirka 13% av befolkningen 16-84 år har prövat cannabis någon gång. 16% bland männen och 9% bland kvinnorna. Och det skulle då motsvara ungefär 1 miljon personer i det här åldersintervallet. Tittar vi på användning det senaste året så är det cirka 3% som uppger att de har gjort det. Vilket skulle motsvara 225 000 personer. Och ungefär 1% uppger att de använt cannabis den senaste månaden och det skulle då motsvara ungefär 80 000 personer. Och det här är högre nivåer jämfört med 1980 och 90-talet. Tittar vi sen då på andelen vuxna 16-84 år, det är fortfarande samma undersökning som man har använt cannabis de senaste 12 månaderna och tittar på olika åldersgrupper och delar upp det på män och kvinnor. Så kan vi se här att den åldersgruppen där det är vanligast att ha använt cannabis de senaste 12 månaderna är de som är mellan 16 till 29 år. Överlag genom alla de olika åldersgrupperna så är det vanligare bland män än bland kvinnor. I åldersgruppen 16 till 29 år så ser vi att det är 10,2% som svarar ja, det har jag använt de senaste 12 månaderna bland männen. 6,3 bland kvinnorna. I åldersgruppen 30 till 44 år så är det 5% bland männen. 2,2% bland kvinnorna. Och sen så minskar det drastiskt upp till åldersgruppen 45-64 år där det är under 1% av männen. Och knappt 0,5% av kvinnorna som svarar det. Och det är ännu mindre då i åldersgruppen 65-84 år. Så den största andelen användare i befolkningen är i åldersgruppen 16-29 år. Och sen kommer åldersgruppen 30-44 år. Tittar vi då på utvecklingen om vi jämför från 2005 till 2018. Nu är det inte uppdelat på män och kvinnor. Nu är det totalt i de olika ålderskategorierna. Så kan vi se här kommer 16 till 29-åringarna att det har skett en ökning från ungefär 6% till 9%. Sen kommer 30 till 44-åringarna också ganska stabilt men från 2014 och 2018 så har det skett en ökning upp till nästan 4%. Här har vi 45 till 64-åringarna ganska stabilt över tiden. Liten ökning.
Och sen har vi den sista 65-84-åringarna som har legat väldigt stabilt under den här tidsperioden. Och totalen kan vi se att det har skett en ökning från ungefär knappt 2% till ungefär 3% i befolkningen. Så ser utvecklingen ut i befolkningen i stort när det gäller använt cannabis de senaste 12 månaderna. En annan sån här undersökning som vi har som heter Vanor och konsekvenser, som också är en stor befolkningsstudie. Där har vi också tittat på socioekonomiska skillnader i användning. Och vi har också tittat på utsatthet av andras användningar, hur man som anhörig drabbas av de här sakerna. Som sagt var, det en stor undersökning som har gjorts flera gånger. Den senaste undersökningen var från 2017. Vi kommer att göra en ny undersökning 2021, men just nu så har vi data från 2017. Och det är drygt 11 000, cirka 11 500 vuxna personer som får svara på de här frågorna. Dels om sitt eget bruk och sen om de har upplevt negativa konsekvenser utav andras bruk. Vi har ett åldersspann i den här undersökningen från 25 till 64 år. Och det har vi därför att det är lättare att titta på socioekonomiska skillnader i den här yrkesgruppen eftersom man är yrkesverksam i den här åldersgruppen. Och som det står här, det är en kombinerad post- och webbenkät. Det vill säga man kan svara på webben, men de som inte svarar på webben har också möjlighet att få svara via postenkät. Och det är ett slumpmässigt urval. Svarsfrekvensen är ungefär 40% på den här enkätundersökningen. Det vi kan se här då, att om vi jämför studien som vi gjorde 2013 och studien som vi gjorde 2017, och så har vi tittat på olika narkotikaklassade preparat och vi har tittat på narkotikaklassade läkemedel, så kan vi se här att ja, totalt som andelen som har använt något narkotikaklassat preparat de senaste 12 månaderna år 2017 var 4,2%. Totalt narkotikaklassade läkemedel var 5,3% och något utav det var 8,6%. Det som är lite intressant att se i den här studien också är att andelen som har använt cannabis de senaste 12 månaderna har gått från 2,5% till 3,6%. Och det är en signifikant ökning. Det betyder att det är statistiskt säkerställd ökning. Vi ser samma ökning när det gäller cannabis de senaste 30 dagarna. Skulle vi räkna om de här siffrorna till summa personer som har använt, om vi skulle räkna upp det till befolkningen som har använt narkotikaklassat preparat och eller läkemedel. Så senaste 12 månaderna så rör det sig om 650 000 personer och senaste 30 dagarna då 230 000 personer i Sverige. Tittar vi då bland kvinnor så ser vi att andelen som använder narkotika är högre i åldersgruppen 17-29 år. Men det gäller inte icke-förskrivet bruk av narkotikaklassade läkemedel. 17-29-åringarna är de här blåa stapeln. Och då har vi tittat både på cannabis och övriga narkotiska preparat. Och då ser vi att de blåa staplarna är en högre andel i den åldersgruppen jämfört med de andra totalt. Men det gäller för cannabis och övriga narkotiska preparat. Inte för smärtstillande läkemedel. Lugnande medel och sömnmedel. Tittar vi bland män så ser vi samma tendens. Att det är de yngre, och det här återspeglas ju också i den här studien som vi kunde se i Folkhälsomyndighetens undersökning. Att det är vanligare i den åldersgruppen när det gäller cannabis och övriga narkotiska preparat. Men det gäller inte för smärtstillande och lugn- och sömnmedel. Sen har vi då tittat på så kallat substansbrukssyndrom ifall man uppfyller de kriterierna för att faktiskt ha ett beroende utav narkotika och eller läkemedel. Och så har vi då tittat på de här socioekonomiska skillnaderna och vi har tittat på utifrån utbildning. Och då kan vi se att det är signifikant högre andel i gruppen som har då grundskola som högsta utbildning som uppfyller de här kriterierna för substansbrukssyndrom jämfört med om man har gymnasium eller universitet och högskola. 2,8% och 4,0% i de här grupperna. Och det är en högre andel för kvinnor än vad det är för män. Och så har vi också tittat utifrån socioekonomi. Och då ser vi samma mönster där, att det är vanligare i gruppen som har lägst inkomst. Bland männen så är det 4,5% i den gruppen. Och 1 betyder då den lägsta
gruppen med lägst inkomst. Och samma sak gäller för kvinnor. Där är det 4,5% för männen och 3,5% för kvinnor. Och sen det sista. Har man varit utsatt för andra? Har man drabbats eller har man på något sätt skadats av andras konsumtion? Och då kan vi se det här från vår studie, det här är då andelen kvinnor och män som år 2017 som säger att de har påverkats negativt av en person i sitt liv som dricker för mycket, röker dagligen, använder narkotika. Och då ser vi att för kvinnorna i den här studien så är det 18% drygt som rapporterar att ja, men man har påverkats negativt utav en person i sitt liv, som att man har någon i närheten som dricker för mycket. 13% påverkas negativt av någon som röker dagligen och 5,7% av någon som använder narkotika. Vi ser samma mönster för männen. Det är mer av sådana som dricker för mycket alkohol, sen är det röker och sen är det använder narkotika. Men siffrorna är lägre för män än vad de är för kvinnor. Det är 10%, ungefär 9,9% av männen som har påverkats negativt av någon i sin närhet som dricker för mycket. 8,3% röker dagligen och 4,1% använder narkotika. Så det här var en väldigt snabb genomgång utav vår statistik som vi har på området. Och det finns ju jättemycket mer att säga i de här frågorna. Men som sagt, det går att ladda ner våra rapporter från www.cn.se så kan ni läsa alla detaljer och grotta in er i all statistik. Så med de orden vill jag säga tack för mig. Tack Charlotta och CAN. Från en kunskapskälla till nästa. Undersökningar visar att cannabis är den vanligast använda drogen. Nu ska vi få ta del av den senaste forskningen gällande skadeverkningar av cannabis. Med erfarenhet från nationella och internationella arbeten har vi nu glädjen att säga välkommen till Maria Renström. Maria Renström heter jag och jag är socionom i botten 1974, så länge, länge sedan. Och nu för tiden kan man väl säga jag är före detta mycket. Jag är före detta socialarbetare i Stockholm 70-80-talet. Jag är före detta tjänsteman på socialdepartementet, bland annat ämnesråd, chef för regeringens ANDT-sekretariat, kanslichef för mobilisering mot narkotika och så vidare och så vidare. Och internationellt före detta expert vid EU-kommissionen, ansvarig för att ta fram EU:s alkoholstrategi. Och före detta expert vid Världshälsoorganisationen, och det är lite grann det som ligger bakom vad jag ska prata om idag. För det som var min stora uppgift var att förbereda det som heter UNGAS, den speciella sessionen FNs i New York, och till den ta fram den WHO-rapport som nu är översatt till svenska av de hälso- och sociala effekterna av icke-medicinsk användning av cannabis. Alltså inte hela diskussionen om den medicinska användningen. Så här ser WHO-rapporten ut. Så här ser den svenska översättningen ut som Länsstyrelsen och SERA i Göteborg och Västra Götalands länsstyrelse har finansierat. Och jag kommer försöka att gå igenom allt. Mycket går inte att gå in på i detalj, så det rekommenderar jag faktiskt att läsa om ni är mer intresserade av att veta lite mer kring det jag pratar om. Jag kommer nämna lite grann om den globala situationen när det gäller cannabisanvändning och beroende, eller cannabisbrukssyndrom som det också heter idag rent medicinskt. Nämna lite om Sverige, men det vet jag att ni har fått via andra presentatörer här. Sen så tänkte jag också säga lite grann om det här materialet som Länsstyrelsen har tagit fram och den också vägledning som tas fram just nu för man ska kunna ha då till exempel i cirklar som riktar sig till er i professionen. Alltså inte kanske till allmänheten utan ni som jobbar med sånt som har betydelse för just att minska skadorna av cannabis och cannabisanvändningen. Det här är alltså då en kunskapssammanställning som WHO gjorde under flera år och med 35 av världens främsta forskare faktiskt togs då den här kunskapssammanställningen fram mellan då 2014 och 2016 så att den fanns klar då till FN-församlingen. Och som jag sa förut så ingår inte medicinsk användning. Det finns en särskild rapport om det faktiskt som WHO har tagit fram som jag kan rekommendera också. Ja, hur har då WHO bedömt graden
av skadorna på hälsan om man använder cannabis. Och då har man dels tittat på effekter på grund av själva substansen, alltså själva cannabis och dess olika komponenter. Man har tittat på i vilken form och på vilket sätt den har administrerats. Alltså hur har man tagit, har man rökt, har man alltså druckit. Det finns ju så många olika sätt att använda cannabis idag. Sen har man också tittat på de egenskaper hos de personer som har använt cannabisen. För att det är skillnader mellan hur, alltså effekterna av att använda cannabis mellan olika personer beroende på andra riskfaktorer som kan finnas. Där har man också tittat på då det sociala sammanhang som alltså substansen har tagits. Och alla de här fyra delarna ligger till grund för vad man har kommit fram till i den här studien. Och då skulle jag vilja begränsa, eftersom det finns en kort tid, det finns över 100 olika substanser, alltså cannabis består av väldigt mycket olika delar. Men det som är intressant för er och när det gäller att bedöma skadeverkningen är då det här som vi förkortar som THC. Mycket längre ord egentligen, men jag kommer att använda bara THC här för att förenkla presentationen. Och då är det framför allt THCs effekter på hjärnan det handlar om. Och vi vet till exempel att THC har i och för sig mindre effekter, berusande effekter än kanske vad kokain och andra av de illegala droger som används. Men vi vet också att det används fler av flera. Vi vet också att det har en starkare, alltså THC-halten är mycket högre idag. Så de verkliga effekterna kommer vi säkert inte kunna se ännu på grund av att den här ökningen av THC-graden i cannabis som har skett under de senaste 10 åren framför allt. Vad vi också vet när det gäller användning av cannabis och THC det är att effekten kommer väldigt snabbt. Det har komplicerat många gånger till exempel när det gäller trafikolyckor att man inte kan konstatera om det är så att personen har varit påverkad av THC i första hand eller inte. Eftersom det kommer nästan omedelbart, alltså väldigt snabbt efter att man har använt det. Och sen går det ut efter ett par timmar. Så att det har varit väldigt komplicerat att se effekter av THC på hälsan och motorik och så vidare. Just på grund av den här snabbheten i effekten och den snabba avklingningen också av effekten. Tänkte jag bara säga lite grann om alltså cannabisanvändningen. Framförallt koncentrera kanske på sånt som inte i första hand handlar om Sverige. För att vi vet ju idag att cannabis är den mest vanliga illegala psykoaktiva substans. För det är liksom den beteckningen det har i de här FN-konventionerna. Vi vet också att de flesta av alla sådana här uppgifter som vi svänger oss med bygger på uppgifter från alltså höginkomstländer. Och då när man tittar på det så är det helt klart att den största användningen är i Amerika, Nordamerika, Oceanien, Australien till exempel. Och även i Nordafrika. Men om man tittar på den yngre åldersgruppen, då är användningen som högst bland de lite yngre. Så att det är väldigt stora skillnader beroende på vilken åldersgrupp man tittar på och hur mycket uppgifter man kan samla in. Det man också kan se det är alltså att det skiljer väldigt mycket även inom Europa. Framförallt när det gäller användningen, alltså regelbunden användning av cannabis. Det kan vara så stora skillnader som till exempel Ungern. Vad man vet är kanske 3-4% i den här yngre åldersgruppen. Och Frankrike som alltså ligger upp över 20-30% i den här åldersgruppen som använder i alla fall någorlunda regelbundet. Och det har betytt att vi också kan ha hämtat alltså på när det gäller WHO:s rapport mer uppgifter från ett land som Frankrike. Eftersom man där har alltså en större grupp att undersöka och följa upp effekter på. Så det är också någonting som är viktigt att ha i bakhuvudet när vi pratar om användningen. Det som vi också vet, som jag skulle vilja lyfta fram, det är att vad man idag kan se det är också att beroendet, alltså det som är cannabisbrukssyndrom enligt en verktyg man använder inom psykiatrin för att definiera vad som alltså är beroende eller syndrom, har ökat. Och det finns det nog en samstämmighet att det har skett och många ser nu också på effekterna av att cannabis idag är en annan sak än cannabis kanske för 20-25 år sedan. Och att det är då alltså THC-halten som kan ha ökat från i genomsnitt kanske 3-4%
till över 15 upp till 20%. Det jag också vill säga är att jag väljer att prata om cannabis och inte dela upp det i hasch, marijuana och så, som jag ser att vi fortfarande gör i en del studier i Sverige, vilket också kan bli lite förvirrande. För att det är viktigare att prata om THC-halt än hasch, marijuana. Det är viktigare att prata om hur man använder, om man röker eller man intar det på något annat sätt. Så det är också en sån där sak som jag har tänkt på sen jag kom tillbaka efter WHO-vistelsen. Att vi är kvar lite grann i ett gammalt sätt att prata och redovisa cannabisanvändningen. Det som ni ser här på kartan, det bygger alltså på de uppgifter som vi vet. Jag skulle vilja peka på de här områdena som är gråa här. Det betyder inte att det inte finns någon användning där, utan det betyder bara att vi inte har uppgifter, och det tror jag de flesta vet. Men det vi också vet säkert, det är ju just att Australien, USA och i USA och Kanada har vi också sett en ökning av både användning och beroendesyndrom de senaste 10 åren. Mycket då på grund av ändrad lagstiftning och så vidare. Så användningen har ökat och även symptomen då har ökat. Sen det jag skulle vilja nu ägna mig den största delen av tiden är, det är alltså att verkligen gå igenom skillnaden av kortsiktiga effekter. Och med kortsiktiga effekter så pratar man om användning och effekt hänger tätt ihop. Så det handlar inte om att det är liksom kort efter bara, utan att man kan se efter man har använt så är det vissa effekter som uppstår. Medan däremot de långsiktiga är effekter som uppstår av att man har regelbundet under lång tid använt. Och det här tycker jag och även WHO att det är viktigt att man lägger ner mer uppmärksamhet på. För att veta hur man ska både behandla, bemöta och så vidare personer som har använt cannabis. Om man då tittar lite grann på de kortsiktiga effekterna av cannabis. På samma sätt som i inledningen så är det jätteviktigt att man då tittar på hur stor var dosen. För att veta liksom effekt, och nu pratar jag om att försöka få fram orsakssammanhang mellan att man har använt cannabis och den hälsosociala effekten. Räcker inte att man vet att man någon gång har använt eller de senaste 12 månaderna rent statistiskt, utan för att kunna göra de här mera fysiska och sociala effektutvärderingarna så måste man veta alltså dosens storlek, hur den administreras och hur den har intagits, alltså i vilken situation. När man vet det så kan man också se då och bedöma att berusningen, störningar i medvetandet och de kognitiva funktionerna som hjärnan har, vilket är de viktigaste som påverkas av just THC, det leder till, och det har man nu efter lång tid faktiskt kommit fram till, att det gäller, för man har med det när man beräknar sjukdomsbörda också. Det är alltså att körförmågan försämras. Den kan också utlösa akuta hjärtbesvär, och det tror jag nog inte är lika. Alltså för att hjärtrytmen triggas upp av THC. Så att man i Frankrike har man kunnat sett då att en del sådana akuta hjärtbesvär hos unga män som då inte har egentligen några hjärtbesvär sedan tidigare. Och i den åldern är det väldigt sällsynt dessutom. En annan sak också, det är att man kan se att det är skillnad mellan män och kvinnor när det gäller den akuta effekten. Och där man också då vet mer om mäns, hur männen reagerar än kvinnor. Man har också sett då att den oftast i alla fall, men det här är ett område som behöver beforskas mer, vill jag verkligen understryka. Verkar effekterna på kvinnan bli svårare, även om det är alltså vanligare att män använder och har alltså de största problemen som vi känner till är bland män. Men det är ett litet frågetecken kring alltså att kvinnor har ett mer skadligt när det gäller de akuta effekterna av cannabis och även de långsiktiga. Den korta är också att man får då försämrad syn, vilket ju förklarar en del av körförmågan och annat. Ljud- och känselintryck påverkas, vilket är många som har träffat då, särskilt unga människor efter att man har rökt cannabis till exempel, kan instämma i det. Men den här euforiska och avslappnande effekten som man får direkt, det påverkar just sånt här som balansen och finmotoriken, tidsuppfattningen, medvetandegraden, humöret. Och det här är också sånt som man måste vara uppmärksam på, särskilt som vi vet idag att det finns en hel del rätt unga som kommer in på akuten för att de har akuta problem av att de har rökt cannabis till exempel. Så det är mycket sådana här kunskaper kring mera detaljerade effekter av cannabis.
När det gäller varneffekter så finns det idag ökad evidens, alltså bevis för att de här prenatala cannabisexponeringen, att den stör då hjärnans normala utveckling och mognad. Och man säger att det också då kan förklara de här högre andelarna av neurologiska och kognitiva skador som de här barnen får senare i livet. Men det här är också ett område som inte har beforskats lika mycket som till exempel alkohol. Som säkert skulle tjäna mycket på. Vi skulle få mycket mer kunskaper om vi också då försökte följa det här lite noggrannare. Då lämnar vi de här mera kortsiktiga eller direkta effekterna som man får efter att man har använt cannabis för att gå in mer på de långsiktiga. Där kan man väl säga att idag har vi lite mer kunskaper och jag tror att en del som har varit här har också kunnat berätta om det. För att det är väsentlig skillnad om man börjar tidigt att använda cannabis, att man använder det regelbundet och man håller på en längre tid, alltså flera år och så. Det går inte att jämföra med, och det är därför det är så svårt om man försöker att till exempel forska på effekter av cannabis när man bara har att kunna mäta det mot om man har använt de senaste 12 månaderna eller senaste veckan och så vidare. För att när det gäller de långsiktiga effekterna så är det avgörande att man faktiskt vet lite grann mer om det. De effekter som alltså forskarna är överens om idag, och som till och med det var ifrågasatt förut, det är att det finns en risk att utveckla cannabisberoende vid regelbunden användning. Det är också idag 100% säkerhet när det gäller att man också får abstinenssymptom. Alltså ångest, sömnsvårigheter, ätstörningar och så vidare när man försöker att lägga av med att använda cannabis. Och observera, jag pratar nu om de långsiktiga effekterna. Så att det är den här gruppen jag pratar om nu. Man har också kunnat se när det gäller de här att det finns ett tydligt sånt där dos-respons-samband, alltså hur mycket man tar och hur man reagerar. Att utveckla psykotiska symptom. Och schizofreni är ju ett psykotiskt symptom. Och där har faktiskt svenska forskare gjort en stor insats när det gäller att se de här sambanden. Sen när det gäller samsjukligheten så är det ett sånt där område som är minerat, skulle jag vilja säga. Eftersom det är väldigt svårt att kunna alltså bevisa, för nu pratar jag om verkligen att kunna bevisa orsakssamband när det gäller det här. Men alltså om man pratar om att ökad risk för samsjuklighet eller att man kan ha flera sjukdomar samtidigt så finns det nog ingen tveksamhet. Men vad som orsakar vad, det säger även WHO att det vet vi inte tillräckligt idag för att kunna säga något om. Sen vet vi också då det här som jag nämnde tidigare då, att de här kognitiva funktionerna som alltså hjärnans främsta funktion, alltså att man ska verkligen kunna planera, förstå vad man ser, handla, agera. Och idag är det ännu viktigare, de flesta jobb går ju ut på det. Så ser man att alltså en långvarig cannabisanvändning minskar de här kognitiva funktionerna. Det tror jag också är en enhet bland forskare som har verkligen tittat närmare. Och att man får minnes- och uppmärksamhetsproblem. Och det som många lyfter upp det är ju den här Dunedin-studien om lägre IQ-halt. Och nu har man gjort flera uppföljande studier och tittat noggrannare på det. Och trots att man har kontrollerat nu för de här socioekonomiska skillnaderna så finner man att det finns en skillnad mellan de som använt cannabis, som nu pratar om långvarigt, och de som aldrig har använt det i den här studien. Och det är ju en av de absolut högst kvalitetsstudier i världen skulle jag säga. På inte bara cannabis utan hela den studien. Sen vet vi ju också att eftersom THC triggar lite grann det här med dopaminet så finns det en större risk att man också börjar använda andra psykoaktiva substanser för att få då samma sån här triggning, berusning och så vidare. Och vad är det för några förändringar som behöver känna till och öka kunskapen om? Vi pratar väldigt mycket om det här med unga människor och cannabis, och det är ju den åldern som man oftast använder. De flesta slutar av sig själv. Det här med risken att utveckla då ett beroende eller ett syndrom som man också kan säga. Den är beräknad till ungefär 1 av 6. Sånt här får man alltid ta så här. Ungefär 1 av 6 bland tonåringar som alltså har använt cannabis men inte börjat väldigt tidigt. Men de som då tonåringar som är dagliga rökare från tidig ålder. Ungefär 1 av 3. Så att det är väldigt noga att man gör skillnad och tittar på vilken grupp och hur mycket och när man började. När man tittar på om man har utvecklat beroende eller inte av det. Och det blir mera långvariga och negativa hälsoeffekter av cannabisanvändning som startade i tidig ålder.
Och likadant så risken att hamna i en psykos, den ökade också vid ungefär 3 gånger om man använder dagens cannabis med hög THC-halt. Om man tittar på de sociala och de unga, risken för skolavhopp, ekonomiska problem, senare livet, arbetslöshet och användning av andra ökar. Sen så kan det bero på att det finns ett kluster av riskbeteenden, inte bara cannabisanvändningen. Men cannabisanvändning ökar ändå risken även om man alltså har andra riskfaktorer. Det jag skulle vilja nämna mest, eftersom jag tycker att vi har pratat för lite om det i Sverige, det är just effekterna av att studera den ökade THC-halten. Jag tjatar om det, men jag tycker att vi har faktiskt inte uppmärksammat det tillräckligt. Hälso- och sjukvården framförallt. Alla som jobbar inom olika ungdomsmottagningar eller andra som tar emot unga människor. Så skulle jag nog vilja välkomna att man mer försöker också ta reda på alla de här detaljerna som behövs, som vi har gått igenom, för att man också ska kunna säga någonting om hälsoeffekter och sociala effekter. Och framförallt inom hälso- och sjukvården när man kommer in akut, eller de här mera fysiska symptomen som ju också kan kopplas till cannabisanvändning. Jag tror att man än så länge, i alla fall eftersom vi har en lite lägre prevalens i Sverige än till exempel i Frankrike, men därför är det viktigt att titta på Frankrike för att se vad blir effekten om mycket större grupper och som använder, börjar tidigt och använder länge och regelbundet. Vad kan det då bli för effekter? Det är samma problem som vi hade med rökning innan man kunde titta. Det är först när man började kunna göra ordentliga studier som man kunde se effekten av rökning på hälsan, vilket då inte gick innan. Och det måste gå en tillräckligt lång tid som man var rökare innan man kunde säga. Dagliga cannabisrökare blandar ofta tobak också, så att man vet inte heller där exakt vad som orsakar vad när det gäller effekten av rökningen. Men vad man säger idag, det är ju alltså att risken ökar om man både röker tobak och cannabis. Och det skulle vi behöva titta mer på i Sverige. Jag ska bara kommentera väldigt kort där. Det här är alltså en kombination av CANs och även Folkhälsomyndighetens. Och då ser man där uppe den totala, och den som jag skulle vilja visa på, det är den som kommer. Där har vi den. Den röda. För den grupp som man kan se största förändringar, det är gruppen 30-44-åringar i Sverige. Inte så där jättemycket, den planar ut. Och det här kan man förklara antingen är att det är den generationen som nu är 30-44 år som tillhörde den kohorten, gruppen som då faktiskt hade en större användning när de var tonåringar eller 20-årsåldern. Och sen så är det andra förändringen som jag också vill ta upp när det gäller Sverige, det är alltså att det är de som använder mer än 20 gånger. Och om ni förstår när man pratar om effekterna på hälsan, så är det mycket viktigare att veta om den här gruppen ökar än kanske om de som säger att de någon gång använder cannabis ökar. Det är viktigt politiskt för hur man ska agera, men när det gäller hälsoeffekterna så är det här viktigast. Och det som togs fram speciellt för den svenska rapporten, det var det som journalsystemet som heter Ungdok, som används av Minimarier och även andra ungdomsmottagningar runt omkring i Sverige. Och där man då tittade på de som söker och börjar en behandlingskontakt, i det här fallet hos Maria-mottagningarna, så är det alltså hela 80%, och det har hållit sig de här 5, 6, 7 år. Som då söker hjälp för att och som säger att cannabis är deras primärdrog. Ni som jobbar med det här kanske inte blir förvånade, men när jag säger det här till andra människor så tror de inte. Nej, men det är ju alkohol. Nej, de som söker hjälp där säger att cannabis är deras primärdrog. Och medianåldern är 17 år vid första kontakten. Och debuten för primärdrogen, i det här fallet cannabis, är alltså 15 år. Jag har studerat dem lite närmare om det var några förändringar som man kunde se under de här åren som man har samlat in uppgifterna från ungdom i de tre storstäderna i första hand. Så är det alltså den andelen som säger att de också har sökt och fått annan psykiatrisk vård. Kan hänga ihop med THC-halter, kan hänga ihop med något helt annat, men det är ändå värt att studera. Till slut så tänkte jag bara säga lite grann det här förebyggande metoder och arbetssätt. När vi pratar om det, och jag har ju själv varit med till exempel att ta fram den första ANDT-strategin, legat bakom alltså alla satsningar i mobilisering mot narkotika på det förebyggande området. Så att jag är själv lite, tycker jag, skuld till vissa saker när det gäller det här. Och det jag skulle vilja lyfta fram,
Att ett förebyggande insats det består av flera byggstenar och att man inte liksom bara koncentrerar sig på kanske något enstaka manualbaserade program till exempel. Och jag skulle vilja lyfta fram, alltså det gäller både miljö, universell, målinriktad, selektiv, indikerad. Alltså hela den här skalan som var lite grann av grunden för ANDT-strategin också. Att man måste ha insatser för olika delar innan de börjar, när man är i risk och så vidare. Och närmiljön, jätteviktigt att den uppmärksammas. Och att vi, som vi ju vet, men som vi kanske borde utveckla ännu mer, att de flesta insatser påverkar flera problematiska beteenden. Och det är kombinationen risk- och skyddsfaktorer tillsammans, om man har liksom fler eller mindre i balansen, som är viktigt. Inte bara titta på riskfaktorer eller bara titta på skyddsfaktorer. Då avslutar jag faktiskt med kunskapsstudiematerialet som vi tar fram. Jag rekommenderar verkligen att om ni vill veta mer överhuvudtaget om det här, för det, jag har bara skummat, så läs gärna Länsstyrelsens rapport och den vägledning som vi nu håller på att ta fram, som man också ska kunna ha som ett stöd när man läser och som också kan använda på arbetsuppgifter, diskussionspunkter för sitt eget lokala arbete. Och den ger också ett sakligt underlag, för det tror jag är A och O, särskilt idag när kunskaper om cannabis är så stor, särskilt i ungdomsgruppen. Att om vi ska kunna möta, samtala, behandla särskilt unga människor som har problem på grund av cannabis, så måste vi kunna och vi måste göra det sakligt. Vi måste bygga på fakta och inte moral, som vi brukar säga. Och komma bort från manualdiskussionen. Jag tror alltså den här, att se det som att man måste ha, en kommun måste ha ett heltäckande strategi och program där flera olika sektorer finns med. Och att man måste hålla på länge. Korta insatser vet vi ju, och det tror jag alla håller med om. Det brukar oftast inte ha så där jättestora effekter, tyvärr. Sen samarbetet med hälso- och sjukvården. Eftersom mitt stora bidrag och mitt arbete de senaste 3-4 åren handlade om just att titta på hälsoeffekter i första hand, både mentala och fysiska, så tycker jag att vi har för lite diskussioner om hur vi kan samarbeta och jobba bättre med hälso- och sjukvården också när det gäller cannabis. Tobak, jättebra. Där finns det en lång tradition. Alkohol, numera också. Men cannabis tycker jag att vi har mycket kvar att göra. Jag tror jag fick med ändå en helhet. Det är svårt att göra såna här presentationer utan en människa. Så hoppas jag att ni kommer att känna att ni vill gärna både gärna läsa den originalet från WHO, men också Länsstyrelsens översättning. Tack för mig och lycka till i ert arbete. Tack Maria. Nästa programpunkt kanske ger oss anledning att rannsaka oss själva lite grann. Har vi förutfattade meningar om vem som använder narkotika och var det sker? Brottsförebyggande rådet har gjort en djupdykning inom narkotikaanvändningen och misstanke om bruk utifrån kön och socioekonomi. Detta ska vi nu få ta del av, så vi säger varmt välkommen till Jon Lundgren. Jon heter jag. Jag kommer från Brottsförebyggande rådet, där jag jobbar på enheten för statistiska undersökningar. Och jag kommer att berätta om två stycken kortanalyser som vi gjorde för några år sedan, som handlar om personer som misstänks för eget narkotikabruk. Och de här kortanalyserna då, det är en som heter provtagning vid misstanke om ringa narkotikabrott, och den andra kortanalysen heter narkotikaanvändning och misstankar om eget bruk bland ungdomar i Stockholm. Jag kommer att börja då med kortanalysen provtagningar vid misstanke om ringa narkotikabrott. I den här kortanalysen har vi samlat in uppgifter från Rättsmedicinalverket på provtagningar från mellan perioden 1998 och 2015. Så har vi försökt beskriva de grupperna då som är misstänkt för narkotikabruk och som då får tester skickade till Rättsmedicinalverket. Och sen har vi även jämfört då lite grann med de resultaten med självdeklarerad konsumtion, framförallt från Folkhälsomyndighetens enkät. Om man börjar med att prata om narkotika, så är det ett typiskt så kallat spanings- och ingripande brott. Det vill säga att hur många som anmäls varje år hänger väldigt tätt tillsammans med i vilken utsträckning polisen arbetar mot narkotikabrott.
Och det kan man se om man tittar på figuren här till vänster, så ser vi utvecklingen av anmälda narkotikabrott från 1975 till 2015. De anmälda brotten är då den mörka linjen där, och den lite ljusare, den är polisårsarbetskrafter med narkotikaärenden. Och där kan man se att de följer varandra väldigt tätt. Och ser man till figuren till höger här, hur det fördelar sig mellan olika typer av narkotikabrott. Och det är då eget bruk och innehav som är tveklöst största kategorierna här, de två där. Ser vi däremot till självdeklarerat bruk och utvecklingen av det, uppgifter om andelen som uppgett att de någon gång har använt cannabis mellan 1998 och 2015. Den prickade linjen där är Folkhälsomyndighetens statistik, och den heldragna och den översta linjen där är då CANs statistik på ungdomar i årskurs 9 samt år 2 på gymnasiet. Och ser man till utvecklingen där, så ser man ju att den har inte ändrats så där jättemycket om man jämför med den användningsstatistiken som steg väldigt tydligt under 2000-talet. Och det synliggör ju då också vilket nära samband det finns med polisens resursallokering och hur många som misstänks för eget bruk. Här har vi även då antal prov som kommer in till Rättsmedicinalverket. Och då ser vi ju den kurvan följer i stort sett anmälningsstatistiken där då. Så den har ökat från 1998 var det 125 prov per 100 000 invånare. Och den har ökat då till strax under 400 personer, eller 400 prov under 10-talet. Ser man till olika åldersgrupper bland de som testas för narkotikabruk, då ser man också tydligt att de yngre personerna har blivit vanligare. Det utgör en större andel av de prover som kommer från yngre personer, medan äldre personer eller mellan 30 till 44 år till exempel har sjunkit ganska tydligt från 40% där ungefär till strax under 20% där. Den grupp som ökat allra mest är då ungdomar upp till och med 17 år. Och samtidigt som antalet prov har blivit mycket fler, så är andelen positiva provsvar, alltså att man har hittat narkotika i provet, har sjunkit. Så i takt med att proven har blivit fler så har andelen positiva provsvar minskat. Hur stor andel positiva prov som har varit i relation till hur många som har testats. Och även där, om vi då tittar på åldersgrupper igen, så skiljer sig ganska mycket. Ju yngre personen är, desto högre sannolikheten att provet ger ett negativt resultat. Det vill säga att man inte hittar någon narkotika i provet. Och det gäller då särskilt den här gruppen upp till 17 år, där andelen positiva provsvar har varierat mellan 50% och 60% ungefär. Medan de andra åldersgrupperna då har legat mellan 80% och 90% positiva provsvar. Här har vi även tagit in kön i bilden, och då ser man ju att i de yngsta åldersgrupperna framför allt så är ju andelen positiva prov väldigt låg till att börja med, men framförallt bland kvinnor och flickor. Att i den yngsta åldersgruppen så är det endast 34% som har på ett positivt provsvar. Och i åldern 15-17 år så är det 48% bland flickorna. Och motsvarande siffror för pojkarna är 41% och 57%. Sen efter det, bland vuxna personer så att säga, då är skillnaden där inte så stora mellan könen, utan det ser ganska likartat ut. Andelen kvinnor som misstänks till att börja med är väldigt få. De har varierat mellan 15-17% under perioden. Men ser vi till, om vi tittar på självdeklarerat bruk, och då vi tittar på Folkhälsomyndighetens enkät, ser vi att andelen kvinnor som uppger att de har provat narkotika eller provat cannabis de senaste 12 månaderna har legat ungefär runt 30%. Och det har varit ganska stabilt. Eller andelen av mellan könen så att säga. Så av de som har använt narkotika är ungefär 30% kvinnor. Vi tittar även på narkotikarelaterade dödsfall i dödsorsaksstatistiken. Och bland dem så är det 25% ungefär som är kvinnor. Så det är ändå en liknande. Och tittar man på de som vårdas i slutenvård med narkotikarelaterad diagnos, så är det ungefär 35% av dem som är kvinnor.
Ja, för att sammanfatta kan vi säga då att det är betydligt fler som misstänks för eget bruk av narkotika än tidigare. Och det verkar inte i första hand ha att göra med att bruket har blivit så mycket vanligare, utan snarare att polisen har satsat mer resurser på det och därför kunnat ta fast fler för eget bruk. Under samma tid som man har ökat antalet anmälningar så har medelåldern bland de som misstänks sjunkit. I samband med det har även andelen positiva prov har minskat över tid, så att man misstänker fler, men man får också färre, en mindre andel positiva provsvar. Särskilt tydligt bland yngre, som är den grupp då som andelsmässigt har ökat mest bland de som misstänks, samtidigt som de har betydligt lägre andel positiva provsvar. Väldigt få kvinnor som misstänks i förhållande till män. Och det verkar också som att kvinnor använder narkotika i mindre utsträckning, men inte så mycket mindre som vad misstankestatistiken gör gällande. Efter vi hade gjort den korta analysen så tyckte jag att det vore intressant att titta vidare på framförallt den här gruppen unga personer. Det var där det fanns en störst del negativa provsvar, så att säga. Så vi ville titta närmare på ungdomar som misstänks för eget bruk och jämföra de grupperna med självdeklarerat bruk av narkotika. Där kunde vi även titta på andra typer av faktorer än bara ålder och kön, så vi kunde även titta lite grann på olika socioekonomiska faktorer och se hur det ställde sig, och även jämföra grupper och se i vilken utsträckning misstanke leder till åtal också. Och för att göra den analysen så tog vi ut uppgifter från misstankeregistret på ungdomar födda 97 och 98 som fått ett åklagarbeslut om eget bruk av narkotika under 2015. Sen samkörde vi med det med olika personuppgifter från SCB. Och så jämförde vi det med uppgifter om ungdomars självdeklarerade bruk i gymnasiet, och som vi hämtade då från Stockholmsenkäten. Och det kan jag också säga här att det här, vi har bara tittat på Stockholm här, så att det är ingen undersökning som täcker hela landet, utan vi har tittat specifikt på Stockholm. Sen kikade vi även lite grann på anmälningarnas fritexter för att se i vilka situationer det så här, ungdomar oftast misstänks för eget bruk av narkotika. Lite kort om det, så är de flesta misstankar uppstår utomhus. Poliser ute och stöter på ungdomar eller så, och man fattar misstanke om eget bruk. Och en förhållandevis stor del av misstankarna uppstår på dagtid, kunde vi se också. Det tycker vi är lite intressant, då vi annars tänkte att det sker sannolikt på helger och kvällar och sådär. Men det var en ganska stor andel av de misstankarna som uppstod under dagtid. Och ifall det framgår vilken drog som misstänks, så var cannabis klart vanligare än alla andra typer av droger. Tittar vi närmare på ungdomar från olika områden i Stockholm, så samkörde vi andelen av de här misstänkta i varje område som provat narkotika den senaste månaden, för att se om det fanns något samband mellan i områden där man har prövat narkotika i större utsträckning, om det också återspeglar sig i anmälningsstatistiken eller misstankestatistiken, att fler misstänks där också. Det kan vi se då att det inte gör. Det är pojkar här i figuren till vänster och flickor i figuren till höger. Och där kunde vi se att det fanns inget tydligt samband mellan den självdeklarerade konsumtionen i området där man bor och den andelen som misstänks. Sen tittade vi närmare på de här områdena och förde även in årsmedelinkomsten i varje område. Och då kunde vi se att de stadsdelsområden som hade högre årsmedelinkomst, där var det vanligare att man hade provat narkotika den senaste månaden. Men när vi då gjorde samma sak med andelen som misstänks för eget bruk, då kunde vi se på ett motsatt samband, att ju högre årsmedelinkomst området hade, desto lägre andel ungdomar var det som hade misstänkts för eget bruk där. Så efter vi hade jämfört de här områdena så ville vi titta närmare på lite andra socioekonomiska faktorer och jämföra just då de som misstänkt för eget bruk med den här självdeklarerade egna bruket. Och då kunde vi se att sannolikheten att misstänkas var betydligt högre bland pojkar, ungefär 6 gånger vanligare jämfört med tjejer.
Men samtidigt som sannolikheten att ha prövat narkotika den senaste månaden, den var mindre än dubbelt så stor för pojkarna. Så att överrisken var betydligt mycket större att misstänkas för eget bruk än att ha använt. Även om det var en större andel av pojkarna som hade använt narkotika också. Vi kunde även se då att föräldrars utbildning, så kunde vi också se att de som hade föräldrar med eftergymnasial utbildning misstänktes i lägre utsträckning, men samtidigt var den andelen lite högre sett till de som hade provat narkotika. Och vi kunde även se liknande samband när det gäller boendeform, och bland de som bor i småhus eller bostadsrätt var det en lägre andel som misstänktes, medan risken för de som hade provat narkotika var något högre i den gruppen. Och när det gäller familjetyp så såg vi att ett samband som låg mer i linje, där hade vi ungefär dubbelt så stor risk att misstänkas för ungdomar som bodde med en förälder. Sen tittade vi även på personuppklaring, så vi tittade på de här misstankarna då, och så hur stor andel som leder till personuppklaring eller som leder till åtal. Och där kunde vi inte se så stora skillnader. Men det enda signifikanta sambandet vi såg på ungdomar som bor med en förälder. Och då var det en liten högre sannolikhet att de i den gruppen som misstänktes också senare ledde till en personuppklaring. För att sammanfatta det här då, så kan vi säga att framförallt störst skillnad hade vi i kön, men även socioekonomiska faktorer tycktes ha betydelse för sannolikheten att man misstänks för eget bruk. Och då kan man ju tänka sig att det är olika typer av förklaringar till det. Vi kan inte slå fast någonting här, men man kan tänka sig att olika grupper av ungdomar använder narkotika på olika sätt och olika sammanhang och platser och så vidare. Och de här kan ju vara mer eller mindre lättbevakade för polisen, så att säga. Det kan också vara skillnader i hur mycket man använder narkotika. Alltså att det kan ju också vara så att de personerna som misstänks i lägre utsträckning använder narkotika, men inte lika frekvent som de som i högre utsträckning åker fast. Och sen är det så att olika områden kan ha olika grader av polisnärvaro. Det är samma varierar på ett sätt som gör att det är mer poliser i de här områdena som har en lägre medelinkomst, och på så sätt också att man ungdomar lättare åker fast. Men det kan ju också vara så att man har vissa föreställningar om vem som använder narkotika, och att vissa grupper misstänks i större utsträckning än andra på oklara grunder eller så. Där kan man ju tänka sig det här med könen till exempel, att vi såg att en flicka misstänks i väldigt mycket mindre utsträckning än pojkar, samtidigt som bruket då inte hade en lika stor skillnad. Ja, det var lite av vad jag hade. De här två korta analyserna, om man vill kika närmare på den och är intresserad, så kan man ladda ner dem på Brottsförebyggande rådets hemsida, bra.se. Det var allt för mig. Tack!